Här har vi ett gäng elever från Mediegymnasiet som kommer att finnas på plats under de här dagarna och faktiskt sända live från Waterfront Conference Center i Stockholm. Här ser vi den största av salarna. Jenny och Sandra jobbar hårt här nere och riggar upp inför det här evenemanget. Vad har du gjort idag för någonting? Idag har vi varit uppe tidigt och hållit på och riggat upp allting inför det som ska hända på stora scenen. Och så har vi även varit och filmat massa workshops. Onsdag, torsdag och fredag kommer vi livesända härifrån. Nästa livesändning kommer faktiskt ske redan idag klockan 14.00. Det är ett nordiskt seminarium där man pratar om framtidens gymnasieskola. Efter det klockan 18.00 har vi den andra livesändningen och det är ett så kallat teach meet där olika lärare utbyter sina erfarenheter. Jag hoppas att ni hänger med oss. Vi ses! Vanlig skola och sen man lär sig jättemycket mer än vad man gör på en vanlig TV-lektion i skolan. Vad betyder det för dig att vara här och jobba med det här uppdraget? Det betyder alltså för erfarenhet, vilket jag vill ha om TV-branschen. Ja, det är det betyder. Vad är din uppgift nu? Vad har du gjort för någonting? Jag har varit bildproducent nu. Och sen har jag varit lite studieman och lite allgörare och sprungit ut med batterier till alla kameramän och där bland annat. Haft koll på filmanläggningen. För första tycker jag alltså det är en kul grej. Det är sjukt kul att vara här och sen så, alltså, jag tycker man får lära sig mycket också om hur det är att vara ute på riktigt liksom, på plats och filma och hålla på med TV. Liksom. Det betyder väl alltså, ganska mycket, det är skitkul att vara här just bara och allmänhet och lära sig väldigt mycket. Och sen så är det en bra erfarenhet att ha, liksom visa att man har varit ute i hela livet och gjort viktiga saker liksom, och lära sig på nätet. Och då får man ju en erfarenhet av det också, inte bara att filma och lära sig att göra saker utan också hur det går till när man livestreamar och hur det går till att få ut saker och ting och resten att det måste fungera när man faktiskt gör det. Liksom. Så det är Det är superkul, det är liksom en praktikgrej, vi får göra allt från början till slut och man lär sig jättemycket om både så här samarbete och socialt och ja, teknikmässigt och hur man producerar liksom. Sådana här saker. Ja, den här avslutande timmen så tänkte vi att vi från scenen här skulle diskutera alltså vad gör politiken och skolan för att skapa medie- och informationskunniga, kritiskt tänkande medborgare och elever? Och vad betyder det här ur ett demokratiperspektiv? Jag är moderator, jag heter Isabella Grybe och det här är panelen som består av Eva Torslund, direktör för Statens medieråd, Helene Engmo, överdirektör på Skolverket och Erik Fichtelius, vd på Utbildningsradion.